Hej, välkomna till dagens sändning. Det var med oss Smart High-Tech som kommer att presentera sin Q2-rapport för 2024. De som presenterar är VD Lars Almhem som kommer som sagt presentera och även svara på frågor under Q&A. Och med det sagt så lämnar ordet till dig, Lars. Varsågod. Tack så mycket. First, I would like to take some word in English because we have more and more people listen and also investing in our company from outside Sweden. To you who would like to see this video, it will be held in Swedish, but you can find a text solution during the day so you can translate into English. Thank you. Hej allihopa! Lars Almhem, VD Smart High-Tech. Jag ska dra lite kort om Q2-rapporten, lite grann om status i bolaget och också vad vi ser framför oss. Men innan jag börjar ska jag gå tillbaka och se vad är det vi gör och varför och börja med våran marknad. Och marknaden, den är främst elektronikbranschen. Och elektronikbranschen, de jobbar ju mycket med typ chip, digitala lösningar. Och det vi gör nu, vi tittar på en video och då skapas det energi och intelligens någonstans i en dataserver. Och ni ser också detta på er dator. Och den prestandan som kommer ut kommer från olika typer av chip. Till exempel sånt här datachip, det kan vara GPU för grafik eller CPU för data eller en AI-server som har olika typer av chip. De här blir mer och mer effektiva, mer och mer kondenserade, högre effekt och därmed också mer och mer värme avger dem. Och problemet som elektronikindustrin har, det är att bli av med den här värmen. Alltså ska gå från chippet och så iväg någonstans, till exempel till en kylenhet, en fläkt eller någon annan typ av kyllösning. Och då är dilemmat att när man har ett chip, det kallas för en die på engelska, det är den som ger intelligensen. Det består av massa kärnor och varje kärna avger värme och skapar då intelligens, men avger värme. Den måste kylas. Över den ligger ett lock normalt. Inte alltid, men normalt ligger ett lock över. Det är det man ser. Och mellan chippet och locket så måste man flytta värme först upp till locket. Det är ett mellanrum. Och efter locket ska man flytta det även till så kallade kylflänsan, heatsinken. Och den här transporten är inte så enkel, för mellan de olika delarna så ligger det mellanrum. Lägger man två metallytor på varandra så kommer kanske max 1% av ytorna träffa varandra. Resten är små luftfickor och det isolerar värme. Där måste då lösas på något sätt. Och det traditionella sättet att man fyller det med en pasta, kylpasta eller en gel som då kan fylla ut tomrummen och flytta värmen. Funkar ganska bra, har gjort det historiskt, men funkar inte så bra framöver på grund av att pastan, den torkar, det bildas också kratrar som gör att det blir luftfickor igen. Och ju varmare det blir, desto mer problem får pastan. Där kommer vi in. Istället för pastan, det gråa skiktet är TIM, det kallas för Thermal Interface Material, mellan processorn och locket eller mellan locket och heatsinken. Det är två ställen där man stoppar in Thermal Interface Material. Där bygger vi in en pad, en liten ser ut som ett frimärke som består främst av grafen men också av polymer. Och grafen är extremt bra på att leda värme. Polymeret gör att det blir väldigt mjukt och fint, vilket gör att det både leder värme extremt bra men också fyller ut med fickorna. Det blir mjukt och det blir följsamt och det fjädrar, vilket är väldigt viktigt. Så grafen, enligt vår egen teknologi, det är liksom vår produkt. Och det vi gör då är att vi som sagt kyler och ersätter till exempel kylpastan eller andra produkter. Om vi tar kylpastan som fungerar ganska bra initialt, men ni ser bilderna nedanför. Det är alltså olika typer av exempel där kylpastan har torkat ut. Och den nedersta delen, det är min egen gamla MacBook Pro. Den slutar fungera för fläktarna gick kontinuerligt. Jag öppnade den, lät teknikerna byta ut den här pastan för den var nästan borta. Och la till våran produkt istället, så nu funkar den perfekt. Fläktarna går knappt. Så kylningen funkar. Och det som är så bra med grafen, som sagt, det är en extremt bra värmeledning, men också beständig över ålder. Det är kol, så den åldras i princip inte alls. Vi har kunder som har testat och våra produkter är bäst, och återkommer till det. Men också vi kan skapa olika typer av lösningar för egentligen alla typer av applikationer, vilket vi gör kontinuerligt nu. Bolaget,
Huvudkontoret är på Arendal i Göteborg på Hisingen och vi har ett dotterbolag i Kina i Shanghai. På moderbolaget har vi produktion, utveckling och huvudkontoret. Vi har även en del utveckling i Kina. Vi har också produktion i Kina. Så det är bolaget. Det som har hänt nu under kvartalet, det är att vi fick en order från Thermo Grizzly, som är alltså våran business to consumer distributör, stor aktör som distribuerar 94 länder. En order på 2,3 miljoner som vi har nu i princip levererat. Via dem har vi också fått en order till en serverpark i Sydostasien. Så Thermo Grizzly har kontakter med olika typer av aktörer utanför business to consumer, alltså även till olika typer av företag som denna serverpark. Mycket intressant. En stor sak är att AMD, en kund som vi kan berätta om, de produktionssätter nu våran GT-team, har gjort det i ett antal anläggningar runt om i världen. Och det är framförallt för produkttestning. För de har sett att våran produkt är den bästa som funkar att testa deras produkter kontinuerligt med samma prestanda varje gång man testar. För våran är så tillförlitlig. Vi fick in en del pengar, först 12,7 miljoner i början på kvartalet. Och det var en optionslösning från december förra året och alla optioner löses in till 15 kronor. Sen har vi fått order från en väldigt stor ledande AI-producent och det är order som kommer in kontinuerligt och vi är uppe i 300 000 kronor nu i olika typer av order. Vi bedömer att det är testorders för kommande AI-plattformar och det fortsätter öka de orderna kommer in mer. Vi lanserar någonting som heter GT90 Soft, vilket är en produkt med hög prestanda men också mjuk för att kunna klara framförallt applikationer där man inte kan pressa ihop med så höga tryck utan det är lägre monteringskraft som man kan ha. Mycket stort intresse. Vi fick utvecklingsuppdrag från AMD där vi då har ett problem, eller de har ett problem liksom alla andra, att de nya AI-chippen, de är stora, de avger extremt mycket värme, vilket gör att de blir en del skeva av ren fysisk uppvärmning. Och i den skevheten så blir det olika glapp mellan chippet och kylflänsen på olika områden. Och det fick vi uppdrag att titta på. Jag återkommer till det. Vi fick in 1 miljon från Vinnova för vi jobbar med olika typer av testmetoder som är att testa vad kunden egentligen behöver på ett nytt sätt som inte finns idag. Mycket, mycket intressant. Sen har vi varit bland Denver och i Taipei och besökt mässor och kunder och fått bra kontakt med både återförsäljare och distributörer runt om i världen. Sen har också blivit godkänd av ytterligare en stor, välkänd amerikansk techjätte som AMD, fast kanske lite större, i att leverera till dem. Och det genererar nu mycket olika typer av tester. Alltså den kunden får nu internt använda våra produkter och designa in det i sina produkter. Det är det som är godkännandet. Sen gjorde vi en riktad emission och fick in 90 miljoner kronor. Mycket glädjande. Precis i slutet på juni. Och mycket fina aktade investerare gick in och säkrade 90 miljoner. Tusen tack för det. Sen har också under kvartalet haft en försäljningsökning på över 400%, vilket är från ganska låga nivåer, men trenden är väldigt tydlig. Sen efter periodens slut så har vi lanserat ytterligare en produkt som heter GT200 Pro och den har en extrem prestanda. Den tidigare var faktiskt bäst i världen. Nu har vi tagit ytterligare kliv framåt. Sen har vi förvärvat alla aktier i dotterbolaget i Kina. Det är en mycket, mycket bra lösning. För nu har vi fått ett rejält fokus och det finns också orsaker till att vi gör det. En orsak är att potentiella partners kräver detta. Bolagets grundare Johan Liu, han fick ett pris i Kina. Ett pris för Outstanding Contributing Award, vilket innebär att han och företaget får en enorm uppmärksamhet i branschen och i media i Kina. Det har varit väldigt, väldigt stort, vilket har gynnat oss oerhört mycket. Jättekul. Samma med det så var vi i Kina. Jag var där, säljteamet var där och R&D-teamet var där. Träffade kunder och träffade potentiella partners även i Kina. Thermo Grizzly, de säljer vår Cryo Sheet än mer hela tiden. Det fortsätter att öka. Ja, det är väl levererat till dem och nu har alla deras kontraktstillverkare börjat använda
våra produkter och även andra business-to-business-kunder ökar kontinuerligt. Vi har rekryterat ett antal personer, Anders Ekholm på sälj och marknad, Lydia Hö på teknologi på utvecklingen som kommer från ett grafenföretag i England och en ny CEO i form av Staffan Strömhage som kommer från Volvo Trucks, Volvo AB. Det vi nu vi startar en uppbyggnad produktionskapacitet till mycket större volymer och vi har en otroligt stor och bra feedback från AMD vad det gäller vårt utvecklingssamarbete för de här chippen som avger så mycket värme. Och en väldigt stor respons från stora kunder avseende GT200 Pro. Jättekul. Thermal Grizzly som sagt, de fortsätter att tuffa på, ökar hela tiden. Vi stämmer av kontinuerligt och varje gång är det ökande prognoser. Vi samarbetar med dem, som sagt, med Sydostasiens serverpark. Vi jobbar med fler företag som bygger in, de köper chip och bygger in och levererar till slutkund. Och då stoppar de in vår produkt i sina lösningar, till exempel GPUer som man köper på konsumentmarknaden. Och vi har etablerat en ny distributör i Japan för Thermal Grizzlys business to consumer produkter, men också till exempel serverhalvar i Japan. Och vi jobbar hela tiden med nya produkter som vi avväger när vi ska lansera dem så att inte vi stör försäljning av CryoSheet. Det går väldigt bra för CryoSheet. Kunderna tycker det är en mycket bra produkt. Så tittar man på det, googla gärna på CryoSheet så ser ni. Vår affärsmodell, den är alltså att vi jobbar som sagt med consumers via Thermal Grizzly, men även Thermal Grizzly tar oss in till ett antal integrators, så kallat add-in board-företag. Men vi jobbar också direkt mot så kallat chip manufacturers. Några exempel på kunder vi siktar mot finns med här. Dels direkt, men som vi har sagt tidigare, vissa av dem är extremt stora. Vill gärna att vi har någon typ av partner för att klara stora volymer. Så det finns fortfarande en sån diskussion som pågår. Återkommer till det. Kunderna tycker produkterna är bra. Det här är en lite gammal bild. Vi har fått ännu bättre feedback. Vi har inte kunnat skriva ner dem än, för inte fått okej. Men det vi gjort och testat, som våra kunder har testat, det är att våran befintliga GT90 Pro har den enda prestandan som klarar mer än 1000 watt och klarar det över tid. Nu har vi produkter som är ännu vassare än detta som testas precis nu, bland annat av AMD men också av andra företag. Så tittar vi framåt. Ja, vi har kommit in på AMD, vilket gör att vi ökar beställningarna kontinuerligt från dem och sina kontaktstillverkare. Så det kommer serieleveranser via standardprodukter och vi börjar få en basproduktion på business to business. Sen har AMD sponsrat en modifiering av GT-TIM, som sagt, för den här anpassningen av AI-chippen. Och nu har de testat våra lösningar, vi har ett antal lösningar, visar extremt bra resultat. Och det klarar som sagt, när det blir en skevhet, då ska man försöka få jämn temperatur transfer över hela chippet. Alla kärnorna måste kylas lika mycket. Vi har kommit jättelångt. Testerna visar jättebra resultat och vi fortsätter arbetet med AMD. En annan techgigant har vi sagt har godkänt oss som leverantör, vilket innebär att som sagt man får använda våra produkter internt och designa in till sina applikationer. Ett stort bolag, så det kommer in förfrågningar på väldigt många olika avdelningar nu som testar våra produkter för olika typer av applikationer. Sen är vi som sagt approved vendor till ett antal företag, inte minst stora techgiganter. Och det kommer fler nu, inte minst inom bilvärlden, elbilvärlden. Och vi har standardprodukter som vi kan leverera till mindre kunder är för oss egentligen också väldigt stora, men de är inte speciellt kända, som håller på att testa våra produkter och köper kontinuerligt. Och fler kunder och branscher hittar oss och det kommer via nätet, det kommer via rekommendationer, inte minst från AMD. Sen ökar antalet testprodukter både i Sverige och Kina som vi levererar och som sagt EV-marknaden ökar. Mycket kylning och elektronik både i bil men också på mark för att supporta bilarna på distans. Inte minst från USA kommer intresset. Och som sagt GT200 Pro som vi lanserade för ett tag sedan. Vi har börjat leverera ut prover. En kund, det är en kinesisk techgigant. De fick proverna för en vecka sedan.
De kommer och besöker oss idag på företaget. Stort intresse. Affärspartners har vi pratat om en längre tid och vi har som sagt krav och önskemål från stora kunder att ha någon att liera oss med för att kunna garantera stora volymer. Vi fortsätter diskutera, de fördjupas. Vi har valt en som vi diskuterar djupare med och dialogen är intressant och bra. Vi väljer lite grann hur och vilken takt vi går framåt. Så vi återkommer om det. Men vi har stärkt vår position under diskussionens gång i och med att vi har fått in stora kunder. Vi har fått en större leverans. Vi har fått in medel så att vi kan bygga upp en produktion. Så vi står väldigt, väldigt starka i de här diskussionerna, vilket är oerhört bra. Så det vi gör, vi balanserar kort och långsiktig nytta för bolaget och inte minst för våra aktieägare. Så summering, ja det ökar kontinuerligt, både B2C, alltså konsumer, men också to business, det ökar kontinuerligt. Vi bygger en större kapacitet nu som vi har aviserat tidigare för att klara större volymer. Vi köper in maskiner och utrustning. Detta kommer vi till stor del att leasa eller belåna för att inte tulla på vårt kapital i kassan. Så kassan kommer hålla betydligt längre än när vi köper dem direkt. Vi stärker organisationen för kapacitetsökningen. Vi stärker som sagt genom sälj, inom produktion och marknad och teknik och även ledning kontinuerligt. Det är många resor inplanerat. Jag kommer resa till USA på måndag tillsammans med säljteamet. Där är vi i 2 veckor. Sen blir det Tyskland och det blir Kina därefter. R&D-gänget, de har ju presterat GT90 Soft, presterat GT200 Pro. Extremt bra produkter, men också väldigt mycket anpassningar till kundens specifika önskemål. Och det är varianter i form av testvarianter med det ska limmas fast, det är att stärka, det är att skydda, det är att öka som sagt prestandan när det är olika typer av skevhet i produkterna. Det görs oerhört snabbt med en tämligen litet gäng som ökar kontinuerligt, men jätteframgångsrikt. Det genererar också patent. Vi har ansökningar på väg och som håller på att godkännas. Vi fortsätter med våra partners, eller framförallt en partner, väldigt intensivt. Sen i och med att vi förvärvade dotterbolagets aktier så har vi nu helägt dotterbolaget Kina. Vi har skapat en mycket, mycket bättre styrning och mycket bättre fokus och en mycket mer större helhet inom koncernen. Och sen har som sagt de nya produkterna GT90 Soft och GT90 Pro genererat ett jättestort intresse. Så sammanfattningsvis, vi vill att allting går fortare, men det går fort framåt faktiskt, både hos oss och hos våra kunder. Mycket spännande höst vi har framför oss. Tack så mycket. Stort tack för den presentationen Lars och då hoppar vi in i frågestunden här då. Och vi tar första frågan som lyder så här. Vilka åtgärder planerar ni att vidta för att fortsätta den snabba omsättningstillväxten som uppnåtts under andra kvartalet 2024? Vi ökar vår produktion, det är en del. Vi ökar också säljdelen. Vi ser till att kunderna som är intresserade får snabb respons. Det är väldigt mycket förfrågningar, mycket tester, mycket modifieringar som sker. Så vi har blivit väldigt snabbfotade på att möta det. Så det är främst de sakerna som vi försöker göra. Mm. Och hur ser du på potentialen för en ytterligare expansion inom serverparker och AI-techbolag? Vi börjar med serverparker så det är en jättestor bransch. Då vänder vi oss direkt till själva parkerna, alltså inte till de som bygger servrarna. Så där ser vi att det finns en jättemarknad. De idag som jobbar med serverparker, de har mycket, mycket pasta eller andra produkter. De byter hårdvara väldigt ofta. Än så länge går det fint för att de har väldigt bra avans. Men så småningom så måste de hitta ett sätt att man kan spara hårdvaran och bara byta själva timmaterialet som ofta är pasta. Så det är en jättemarknad. AI, naturligtvis jättestort. Det är nog svårt att begripa hur viktigt den där samarbetet med AMD är. Vi har hittat en lösning på en produkt som kan klara skevhet som alla kunder, alla producenter har med sina AI-chip. Det är stora chip, jättemycket värme. Det blir en fysisk skevhet. Det alltså slår sig helt enkelt. Så AI-världen är mycket, mycket stor och spännande. Mm.
Och trots de ökade intäkterna visar ni fortfarande negativa rörelseresultat. Vilka konkreta strategier har ni för att nå lönsamhet och vända på de här negativa siffrorna? En stor del är att bygga upp en automation. Vi har en ganska manuell produktion idag, vilket kostar pengar. Vi har naturligtvis mindre försäljning än vi har kostnader i form av organisationskostnader och OPEX. Så planen är ju att öka volymerna, öka automationen och med därmed få ner kostnader. Vi ska försöka hålla själva overheaden liten, men måste ändå bygga upp det så att den matchar de krav som ställs från de stora kunderna. Men volymen ger vinst så småningom. Och hur planerar ni att hantera den ökande efterfrågan på era produkter, särskilt med hänsyn till tidigare utmaningar med uppskalningsförmågan? Det vi startar nu och vi har redan börjat, det är att vi har ganska länge lokaliserat och analyserat och testat olika produktionsutrustningar hos våra leverantörer. Det är färdigt nu och i och med att vi fick in pengar vid emissionen så kan vi trycka på knappen och investera i det. Så första steget kom upp till en betydande kapacitet och sen från det lära oss mycket för att sen fortsätta öka. Så vi har en ganska kraftfull expansionsplan och när vi ser att orderna kommer in då är vi beredda att möta dem. Och hur viktigt skulle du säga är er nyligen beviljade europeiska patent för den fortsatta produktutvecklingen? Alla patent sammantaget blir ett kvitto på att vi gör någonting nytt och revolutionerande. Så även detta gör att vi får dels en tilltro till det vi gör, att vi gör på rätt sätt, men också en plattform som gör att vi fortsätter att utveckla. Så alla delarna, både att utveckla men också att skydda sakerna, är en tydlig strategi som vi har. Så att det ena genererar det andra. Och med tanke på er senaste emission och tillförda kapital, hur bedömer ni er finansiella ställning framöver och vilka skulle du säga är era prioriteringar för användning av just detta kapital? Jag vill understryka det jag nämnde tidigare, att vi köper en hel del utrustning nu. Vi kommer att göra det genom att använda vår bank som kan ge oss leasing och lån för investeringar av utrustning. Det gör att vi sparar vårt kapital. Det gör att vi kan nyttja det till, vi har en OPEX, alltså en burn rate som kommer finnas. Vi ska ha den så låg som möjligt, vi ska kunna klara det så långt som möjligt. Men vi har också diskussioner med partners. Vi får se var det landar. Vi har också andra möjligheter att finansiera oss. Så att vi sitter ganska bra för tillfället. Då tar vi en avslutande fråga här. Hur påverkar förvärvet av de resterande aktierna i ert kinesiska dotterbolag er strategi och förmåga att växa på den kinesiska marknaden? Tack för den frågan, för den vill jag understryka. Det påverkar oss väldigt, väldigt mycket. De här minoritetsägarna kom alltså in från början för att helt enkelt kunna starta bolaget i Kina. Vi lyckas köpa tillbaka våra aktier med samma pengar, alltså inte någon värdeutveckling för de investerarna. Det här ger oss då en helägarskap. Vi får en mycket tydligare styrning och samverkan med vårt dotterbolag. Vi kan agera oerhört mycket mer kraftfullt på den marknaden med vår gemensamma strategi. Plus i diskussionen med våra samarbetspartners så har det här varit en hämsko i diskussionen och till och med ett krav att göra sig av med det. Nu är det borta. Vi har frihet att agera både självmant och också i diskussioner med våra potentiella partners. Oerhört viktigt. Oerhört bra. Då får jag tacka dig Lars för din presentation men även svar på alla våra frågor och ett stort tack till alla som har följt dagens presentation med Smart High Tech. Då får jag önska er en fortsatt trevlig dag och på återseende. Tack så mycket! Tack. Hej!